Välkomna. Det här är arenan där duellerna kommer att avgöras. 1600-talet var krig, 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 krig och svenskarna krigade överallt mot alla. Tyskar, fransmän, ryssar, danskar och vi vann allt. Nästan. Flaggan eller baneret var krigets kanske starkaste symbol på den tiden och soldaterna slogs nästan mer för sina baner än för sina positioner på slagfältet. Om en fanbärare till exempel kom tillbaka utan sitt kompanis baner så blev han undantagslöst skjuten av sitt eget befäl. Usch. Ja, så därför tänkte jag att vi skulle testa våra duellanters vilja att kämpa för sina baner. Två personer kommer att spännas fast här. Och sen kommer de andra deltagarna tillsammans med hästarna att försöka dra isär dem. Och det lag vars representant först ger efter för smärtan och släpper taget har förlorat. Och det vinnande laget bor på slottet. Varsågod! Isa Lena! Isa Lena! Kämpat. Jag kunde inte göra något. Nej. Vad skönt.